35 shigunyu, sidan en kvadrat är x centimeter lång. Om sidan ökar med 12 centimeter blir omkretsen 360. Bestäm x med hjälp av en ekvation. Jag ska bara rita lite. Okej, så har vi x där. Har vi x där. Om vi skulle öka sidan, alltså x plus 12. Då omkretsen är, vad heter den nu då? 4 multiplicerat med x är därmed 12, blir det ju. Omkretsen blir det, x är därmed 12, är lika med, vad blir det? 360. Det finns två sätt ni kan göra den här. Först, ni kanske kan dividera direkt, det går bra också. Så att vi har x är därmed 12, är lika med 36 dividerat med 4 är 9, 90. Så det här har vi båda led med 12, med 12. Så har vi x är lika med, då blir det 8, 78. Centimeter. Bestäm x med hjälp av en ekvation. Det finns ett annat sätt ni kan göra också. Ni kan göra på det här sättet. 4 multiplicerar med x är därmed 12 är lika med 360. Ni kan multiplicera in 4 så får vi 4x är därmed 48 är lika med 360. Så det här är ni båda led med 48. Så att den här är 0. Så då gör vi 4x bara kvar här nu. Så har vi 2. 1, 312. Dividerar vi med 4. Dividerar vi med 4. Så x är lika med 31. Dividerar med 4. Här är det 7. Så har vi 3 kvar där. 32 dividerar med 4 är 8. Så har vi också 78 centimeter. Vi fick likadana. Så det är upp till er. Vill ni använda multiplicera in eller dividera direkt? Det här är inte lika flexibelt som den andra kan jag säga. Det här funkar bara när den här, den som är i vänster, höger led, är, man kan dividera med den som finns utanför parentesen. Men annars, det kommer inte funka. Ja, just nu det funkade, men i vanliga fall det kommer inte funka. Så det är lika bra att dividera, alltså multiplicera in.